God morgon från Paretodesken, onsdagen den 27 januari. Wall Street stängde ner igår, svagt ner. S&P 500 stängde på minus 0,15%. Igår fick vi en rapport från Microsoft bland annat som var väldigt bra. Bra försäljning och de slog förväntningarna med 7% på topline och aktien lyfte 6% i efterhanden. Här i Sverige får vi idag rapporter från SCB och SCT som har kommit in nu under morgonen och de båda var bättre än väntat. I USA kommer Apple, AT&T, Boeing, Facebook och Tesla. Och både Apple och Microsoft har ju gått bra senaste veckan så det blir intressant att se rapporten från Apple där idag. Igår i Sverige kom även Epiroc och Autoliv och du följer ju Epiroc, Anders. Hur var den rapporten? Ja, först kom orderingången in kanske någon procent under förväntningarna, 13%, och då gick aktien ner. Det är ändå en bra siffra, men förväntningarna var höga. Men sen under telefonkonferensen så sa de att ja, det här kvartalet innehöll inga stora order. Så att egentligen är det en ganska bra orderingång och då gick aktien upp. Då tolkar man ju positivt. Tittar man sen på marginalerna så var de helt fantastiska. 23,2%. Det är nästan ingenting du ser någonstans i verkstadssektorn. Så att det är extremt imponerande och 2-3% bättre än väntat. Mm. Vi pratar koppar i Pareto podcast idag och gästen där var väldigt förtjust i koppar. Ska man ha Epiroc om man gillar koppar? Ja, jag har ju tidigare haft sälj på Epiroc men ändrat mig till behåll nu. Och problemet är att alla är överens om det du säger, att det är boom i miningsektorn. Man ska ha gruvbolag och man ska ha gruvunderleverantörer och det finns ännu mer överraskningspotential under det här året. Det är bara det att värderingen är ungefär EV/EBIT 19. Det är liksom också en av de högsta i hela verkstadssektorn. Så att jag har lite problem med värderingen men samtidigt en aktie som hela tiden överträffar förväntningarna och levererar mer än väntat vill man ju kanske också ha. Mm, men du säger marginalerna var starka. Är det marginalförbättringar som ska driva aktien framåt nu eller vad tror du? Nej, egentligen inte. Det blir ju en effekt av förbättrade volymer så att det är en kombination. Men det är framförallt förbättrad orderingång. Att gruvindustrin är väldigt cyklisk och med de här metallpriserna då trycker alla på investeringsknapparna och då kan det bli väldigt, alltså de här 13% som orderingången kom upp, det kan vara 20% något kvartal här. Och då vill man gärna vara med på det, då lyfter man ju nivån rejält för det här bolaget. Så att man kan vara med på den resan, men jag har faktiskt behåll här för jag tycker att den är dyr. Men det är bra momentum. Mm. Tack så mycket Anders, tack så mycket. Idag är det Fed-besked senare i eftermiddag. Räntan förväntas lämnas oförändrad, men det är alltid intressant att höra vad centralbanken har att säga. Missa inte det och så ses vi imorgon.